Uppgift nummer 22. Jonna undersöker hur mycket glass har kostat olika år. Hon använder ett kalkylprogram för att rita diagram över prisutvecklingen. Hon ritar två olika diagram som ni ser här då. Och frågan där, vilket diagram är missvisande? Tänk att det här är i C-nivå. Där, C-nivå. Därför att det kommer att se motivation, varför, vilken motivation ser vi. Jag skulle tänka att det är diagram 2 som är missvisande. Varför det? Om jag ska titta på här, årtalet då. Därför är det priset är likadana 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, exakt samma. Men, ser jag här är det 70, 80, 90, 2000, 2010, 2020. Men är det 73, alltså från, jag vet inte vad det är, starten då, startvärde. Och det är 1973 då. Sen 80, nästa. Det är 7 år mellan, sen 87. Och det är 7 år igen, men 87 till 2002, det är inte 7 år. Och sen plötsligt, det, ja, skalan är inte likadan. Så jag skulle använda den som motivation. Alltså skalan är inte likadan i diagram 2. Och då påverkar det hur den ser ut. Det ser ut så här på diagram 1, men här är det. Den visar att det är några år som inte alls gått upp. Och sen plötsligt gick upp det så. Så. Ska vi titta på B nu då? Jonna väljer att göra en beräkning i kalkylprogrammet i ruta E5. Var är E5? Här är E5, ja. Som ni ser där. Här är E5. Ja. Vad är det hon beräknar och hur mycket blir det? Ska vi titta. Hon räknar C10 minus C5, alltså 2012 minus 1973. Så vad blir det nu då? Nio eller tio. Det är 0, 3 och den här är 9 och 39 år då. 39 år. Så här är det 39. Så här. Den skulle stå här i den här rutan då. I5. Det ska vara 39. Och sen B10. Nej, det var tvärtom. Kontroll. Sätta. Det är tvärtom. Den här ska vara B10 och här ska vara 39, förlåt. Här, B10. Och uppe då, det ska vara 15, så det är med 1,25. Så 5, 7. Så har vi 4, 3, 13,75. Okej. Och då ska vi dividera den och då så har vi 13,75 dividerat med 39, så har vi 0,35, alltså 0,35 kronor per år. När man pratar om kronor per år, det betyder den genomsnittliga ökningen, alltså varje år från 1973 till 2012, den har ökat med 35 kronor varje år. Enligt den som Jonas beräkning som finns i det uppgiften som vi har här.